för matchens första varning. Och den som fick den var nummer 11 i Fader BS, Isak Arnors. Thank you.
plocka fram era 50-50-lotter. Andra sex. Strax kommer det dagens vinstnummer. Alltså 50-50-lotterierna. Alldeles strax kommer dagens rätta siffror. Den vinnande 50-50-lotten ska ha siffrorna 607. Alltså 607, 607 är det vinnande numret i 50-50-lotterierna. 607.
71 minuten har vi även gult kort för Oskar Helmersson i Vikbyholm. Nummer 10. Gör ytterligare ett dubbelbyte. Utgår nummer 29 Wilhelm Gustafsson och nummer 18 Erik Larsson. In kommer nummer 21 Ibad Yunis och nummer 28 Nino Nygårdsblom. Vi har med ett dubbelbyte, ut nummer 10 Oskar Helmersson och även nummer 11 Samuel Östlund och in kommer nummer 14 Max Jarl och nummer 18 Filip Santos. Vinstnumret i 5581 var alltså nummer 607, 607, och ni kan ge till känna till speakerbåset, alltså nummer 607.
slut av den kvittan. 1-5 till Slättan. Vi tackar bägge lagen, domare och publik för en bra genomgång. Tack så mycket. Go for it.
Tobias ytterligare ett byte. Ut går nummer 14 Mohammed Erbeck och in kommer nummer 19 Tayten Rodamel. Fin 87. Matchvärdet i Casupo Market i Djurås har utsett bästa spelare respektive lag. Och i Vikbyholm har de utsett nummer 22 Kevin Lund, alltså målvakten nummer 22 Kevin Lund. Och i Falle BS nummer 66 Sad Hamdi. Kevin Lund i Vikbyholm och Sad Hamdi i Falle BS.